egentligen är jag ganska van att sitta så här och prata i radio. Eller poddar. Jag poddar ju tillsammans med Mia Skäringer. Ja, men jag får ju aldrig prata till punkt. Alltså Peter, han pratar ju hemma. Han pratar. Och Mia, när jag kommer till henne och poddar, hon bara pratar. Jag får ju aldrig prata till punkt. Så därför tänkte jag så här nu, att nu ska jag få prata. Och vad ska vi prata om då? Jo, vi ska prata människor. Vi ska prata kvinnor. Vi ska prata om mig. Ja, okej. Och vem är jag då? Jo, så här. Jag heter Anna Mannheimer. Jag hade en mamma som var känd. Och sen så var jag tonåring. Och sen så blev jag vuxen och kom in i media. Och sen så bor jag nu i Göteborg. Ja, det var ungefär så.